Ja, det är just nu mycket halt på vägarna i Västsverige. Flera olyckor har inträffat och det har också utfärdats klass 1-varningar för snöfall i princip hela de västra delarna av landet. Och det är varningar alltså för att det kan bli rejält halt på vägarna, och nu ska vi ha med oss Johan Groth som är meteorolog på vädertjänsten Storm. Välkommen till sändningen, Johan. Tackar, tackar. Hur ser det ut runt om i landet nu, om vi tar en lite övergripande bild först? Ja, det är typ så att vi har ju kommit in västerifrån, ett ganska omfattande nederbördsområde som åtminstone till en början är som snö överallt. Och det har kommit in då, som vi hört, de västra och södra delarna av Götaland, men också västra Svealand, alltså Värmland upp mot Dalarna, har det också börjat sprida sig nu då. Så det är stökigt på den västra sidan, medan det är väl lugnt i landet så att säga, östra och norra delar. Och hur ser det ut? Är det mycket snöfall då på västkusten, eller hur ser det ut? Ja, det är ju så att det är ganska omfattande snöfall, och det kommer liksom att övergå och bli väldigt blött och slaskigt och så att säga antagligen mindre problematiskt i det i västlängs västkusten efterhand då, då. Men i de inre delarna av Götaland, där blir det ju snarare så att där får vi mer snö när under dagen, och framförallt så blir det stökigt liksom när man kommer upp över de västra delarna av Svealand, västra inre delarna av Svealand och upp över de, ska vi säga, södra och mellersta fjällen då, då, där det blir väldigt mycket snö. Så för de som har så att säga byta dag idag och är på väg upp eller ner till fjällen, kommer nog, ska verkligen ta det lugnt, och då är det kanske inte så att säga vanlig halka, utan det är ju snöproblem då, då, och det gäller ju på vägarna upp och ner till fjällen. Framförallt kan man väl säga att det kommer att bli väldigt mycket ner till någonstans norra Götaland. Det kommer längre söderut att börja bli blötare här, för det är lite mildare luft som kommer in. Så att då kanske så att säga problemen som nu har varit i starten kanske minskar lite grann där under dagen. Ja. Så på under eftermiddagen och kvällen? Ja, alltså det är ju sådär. Vi har ju temperatur som går upp och ner kring nollan. Det ser väl ut, och det är det som är risken. Det upphör ju så att säga över landets södra del av det här snöfallet. Det kommer att fortsätta att snöa hela dagen och kvällen i norra Svealand och upp över södra Västra Norrland. Men här i söder där det kan så att säga börja till och med gå upp och molnen tunna ut lite grann mot kvällen, så är det klart att det är klar risk att det kan bli återfrysning på vägarna. Så att det kommer att ske så att det är lite senare under eftermiddagen kvällen. Men det är ju så, vi har ett sånt typ av väderläge med temperaturer att det är frädiskt. Det kan frysa på, det är fint ut på vägen, men sen frysa på då. Och då blir det ju rejält halt. Och det har redan rapporterats om en hel del olyckor då, framförallt i Västsverige. Hur tror du prognosen är för då de som ska ge sig ut på vägarna? Är det just lite längre norrut som det troligtvis fortsätter att vara problem under dagen, om du skulle spekulera? Ja, om jag så att säga skulle spekulera, så är det ju besvärligt Västsverige just för att det har börjat som stöd. Här kanske liksom det nu kommer att fortsätta givetvis att vara besvärligt, men blir lite lindrigare i och med att det blir allt blötare av det. Och istället då så får man förskjutning av det besvärliga vädret till någonstans nordligast i Götaland och upp över vägarna som går norrut mot fjälltrakterna. Där blir det nog klart besvärligt liksom, över att här får vi ett ihållande snöfall. Ja, så, som jag kan se hela dagen som fortsätter. Och i söder kan problemen så att säga sen lindras något först, men sen återkomma i och med att det kan frysa på framåt eftermiddagen kvällen igen.